Jag har ett väldigt tydligt minne av när jag blev förälskad i kyrkan. Jag var 16 år och följde med mina föräldrar på en konferens, en ledarskapskonferens. Så jag spenderade en helg med att prata om ledarskap på olika sätt, men särskilt om ledarskap i kyrkan. Och de här berättelserna jag hörde, de här personerna jag lyssnade till, de målade liksom upp en bild av kyrkan för mig som var ny. På ett sätt var den inte alls ny. De sa bara samma gamla saker, att kyrkan ska och kan göra världen till en bättre plats. Men hela den här upplevelsen för mig gjorde att jag blev så förälskad i allt vad kyrkan är och kan vara. Och det där har jag burit med mig sedan dess. Det går såklart lite upp och ner, relationen till kyrkan. Men det sitter liksom i den här drömmen och känslan jag har om allt vad kyrkan är och kan vara. Ett par år efter den här upplevelsen så flyttade jag till England. Jag var 20 år och började plugga teologi. Min tanke från början var bara att läsa första året på pastorsutbildningen. Jag hade ingen plan på att bli pastor. Tänkte att jobba i kyrkan är inte det jag ska göra. Men det är lite farligt att börja nosa på teologi, åtminstone för mig. För det var som att den där förälskelsen till kyrkan slog igenom. Att den här drömmen om allt vad kyrkan är och kan vara drabbade mig igen. Och jag kände att det finns ingenting jag hellre vill än att vara i kyrkan och få hjälpa till att med alla oss som är kyrkan, vi som bär kyrkan och vi som är kyrkan, att vi tillsammans ska göra världen lite bättre. Och det där sitter fortfarande i hos mig. Jag tror verkligen att det som vi ska vara, det som vi är och det som vi ska sträva efter, det är att vara ett ljus i mörkret. Att vi ska liksom hålla ögonen öppna för vad som finns runt omkring oss. Få syn på där det finns små sprickor runt omkring oss i samhället. Där det finns sprickor i oss människor och i de vi möter. Och se vad kan vi göra, vad kan jag göra som kristen och vad kan vi som kyrka göra för att göra det här lite bättre. Det finns självklart en massa andra organisationer, massa andra grupper, en massa andra människor än vi som vill det här. Vi är inte de enda som vill någonting gott. Men för mig så är det här vad kyrkan är i sin grund. En grupp människor som med Guds kraft, med Guds kärlek, tillsammans med Gud, försöker göra världen lite, lite bättre. Och det här är vad som gör att jag fortfarande är totalt förälskad i kyrkan. Med den här utgångspunkten så ställer jag ganska ofta frågor till mig själv. Och jag ställer de här frågorna till kyrkan. Vad gör det för skillnad att kyrkan är här? Vad gör det för skillnad att den här kyrkan är här? Vilka sår, vilka sprickor, vilka små trasigheter ser jag runt omkring mig? Hur kan kyrkan vara en läkande kraft? Hur kan jag försöka vara en läkande kraft? Vad kan vi göra tillsammans för att göra världen lite, lite bättre? Temat för gudstjänsten idag är ju mörkare mörkret är, desto ljusare är ljuset. Och frågan som jag började ställa utifrån det här temat var, hur kan mörkret hjälpa mig att få syn på ljuset? Precis som Charlotte pratade om i början så är det väldigt lätt att bli tyngd när vi tittar oss omkring. Så känner jag också, Charlotte.
Det här året har ju varit ett ganska tungt år och är fortfarande ett tungt och slitigt år. Och så kan det ju kännas ganska ofta, inte bara nu. Coronaviruset såklart påverkar oss alla. En stor rörelse som jag försöker lyssna in just nu är Black Lives Matter. Det är ingenting nytt med rasism i världen, men det finns ett momentum nu. Det är många fler som lyssnar. Det finns många andra saker. Det brinner. Klimatförändringarna är tydliga. Allt det här, de här sprickorna, de här trasigheterna, det här mörkret, det drabbar oss när vi ser oss omkring. Och det är lätt att tyngas ner av det här mörkret. Det är lätt att känna sig ensam. Det är lätt att känna sig liten. Det är lätt att tappa modet. Mörkret kan liksom kännas väldigt mörkt ibland. Och då återkommer jag till den här frågan. Hur kan jag, hur kan kyrkan vara ett ljus i det här mörkret? Och hur kan mörkret som jag ser hjälpa mig att få syn på ljuset? För jag tror verkligen att det här mörkret kan hjälpa oss. När det är mörkt så syns ljuset faktiskt ganska mycket bättre. Ett litet, litet ljus i ett väldigt mörkt rum syns tydligt. I de här olika utmaningarna som har sköljt över det här året så har det också blivit tydligt när människor kliver fram. Det har varit väldigt lätt att se de här människorna som samlas och hjälper till. I början av coronapandemin så bildades mängder av Facebookgrupper och andra typer av initiativ där människor tillsammans försökte se hur kan vi hjälpa till på något sätt. Kan vi handla åt någon? Kan vi hämta någonting? Finns det någon som är ensam som behöver någon att prata med? Hur kan vi hjälpas åt? Alla de här personerna som höjer rösten när det börjar blåsa. Alla människor som gör det varmt när det blir kallt. De syns så tydligt, tycker jag. Men det finns också någonting annat som gör att jag tänker att mörkret hjälper faktiskt mig att få syn på ljuset. Och det är det här som känns i hjärtat. Jag tänker att Gud såklart pratar med oss alla. Och på lite olika sätt. Vi fungerar på olika sätt och jag tror att vi alla har ett särskilt sätt som vi känner att ja, men det här är när jag känner Gud tydligast. För mig är det när det liksom börjar banka till och när det gör ont i hjärtat. När jag ser mig omkring och ser det här mörkret, de här trasigheterna eller vad vi nu vill kalla det, utmaningar, så händer det många gånger att det liksom bankar till i hjärtat. Det börjar bulta lite extra, antingen för att jag blir frustrerad eller för att jag känner att det här måste jag göra någonting åt, eller för att jag blir bara ledsen, förtvivlad. Det känns starkt i hjärtat. Jag tänker att jag inte är ensam om det. Och för mig så är det Guds röst. Det är någonstans där jag hör Guds röst tydligast. Jag känner att det är som att Gud känner med mig. Med min frustration över det som är fel i världen. Med min uppgivenhet över att det inte ska vara så här. Och det här engagemanget när jag liksom känner att nej, men det här måste vi faktiskt göra någonting åt. Det tror jag och upplever jag ofta är Guds röst som säger till mig, det här måste vi förändra. Mitt hjärta har liksom blivit som min Guds kompass.
Vart känner jag att det bultar till lite extra? Och vad kan jag göra? Självklart kan jag inte förändra allting. Men jag tror att det här bultandet är en riktning. Att det är ditåt jag ska gå. För när de mörka sakerna runt omkring oss får oss att känna att nej, men det här är inte bra nog. Världen ska vara bättre än så här. Då sätter det också ord på ljuset som vi längtar efter. När det gör ont i hjärtat eller hur det känns för dig över det du ser runt omkring dig. Det betyder att du vet exakt hur du önskar att världen borde se ut. Så när det är mörkt runt omkring och du saknar ljuset, då hjälper mörkret dig att få syn på nej, men det här är faktiskt inte bra nog. Vi ska hitåt. Världen måste vara en bättre plats än så här. Jag är ju varken först eller sist med att kämpa med hur världen ser ut. Och att försöka vara en medmänniska till andra och en medskapare med Gud. Jag delar de här känslorna med Gud. Frustrationen över när världen inte ser ut som den borde. För jag tänker verkligen att Gud blir lika frustrerad som jag. Eller snarare mycket mer. Gud delar våra känslor och känner också de sakerna som vi känner. Och det här syns tydligt på många olika platser i Bibeln. Jag har en förkärlek för Gamla testamentet. Och där syns det ganska ofta att Gud känner väldigt mycket. I Jesaja till exempel så finns det många beskrivningar av vad Gud känner. Av Guds frustration med när världen är trasig. Och jag vet att det kan vara eller upplevas lite komplicerat med Gamla testamentet. Det finns ganska mycket i Gamla testamentet som jag också tycker är komplicerat. Ibland så får jag bilden av att ja, men i Nya testamentet där är Jesus snäll och mysig. Men i Gamla testamentet är Gud bara arg. Jag håller inte riktigt med. Även om Gud absolut blir ganska arg ibland. Men det är någonting som jag tycker väldigt mycket om. I Jesaja blir Gud ganska ofta arg. Men inte för ingenting. I Jesajas bok i Gamla testamentet så går det som en vågrörelse mellan att Gud målar upp en drömbild för hur världen borde se ut. En vacker bild av att människor bemöts lika. Den här texten som Charlotte läste förut. Det är folk som vandrar i mörkret, ser ett stort ljus. Det här är någonstans drömbilden. Men sen så kommer också en annan bild fram. En arg och frustrerad bild av vem Gud är. Det kan låta så här. Sluta göra det onda. Lär er göra det goda. Sträva efter rättvisa. Stöd den förtryckta. För den faderlösas talan. Skaffa änkan rätt. Ni förvägrar de svaga rättvisa. Berövar de fattiga i mitt folk deras rätt. Änkor blir deras offer. Faderlösa plundrar dem. Det finns många såna här utrop igenom Jesajas bok. Och det sätts ofta ord på några utsatta grupper. De faderlösa nämns ofta. Änkorna, de som är nyanlända, de som inte är medborgare i landet, de fattiga. Det sätts ord på grupper som i
Jesajas samhälle hade en särskilt utsatt position. De hade inte samma rättigheter, de hade inte samma möjligheter, och det hände ofta att de blev förtryckta, behandlades illa. Ibland av andra grupper, ibland av Guds eget folk. Och det är där Guds frustration kommer fram. Det är där Gud ryter ifrån. När de i marginalerna, när de fattiga, när de utan röst förtrycks, då protesterar Gud. Och jag hade inte velat tillhöra en Gud som reagerade på något annat sätt. För jag vill tro på en Gud som protesterar när fattiga förtrycks, när de utan röst trycks undan, när utstötta utnyttjas. Jag vill tro på en Gud som känner allt vi människor känner. En Gud som ser när vi far illa, när vi behandlas orättvist, när vi är ledsna, när vi är ensamma, och reagerar med att det här är inte okej. Jag vill tro på en Gud som ser de mörka, de trasiga situationerna och säger: det här måste vi göra någonting åt. Sluta göra det onda. Sträva efter det goda. Sträva efter rättvisa. Stöd den förtryckta. För den faderlösas talan. Skaffa änkan rätt. När Gud pratar om godhet så handlar det om riktiga saker. Det handlar om att Gud ser hur vår värld ser ut. Att Gud ser hur vi mår, hur vi behandlar varandra. Och har ett hopp och en plan för hur den här världen borde se ut. Och det är precis den här rösten som jag vill behålla i mitt huvud. Och den här rösten som jag vill ska komma in i mitt hjärta när det känns mörkt, när det känns tungt. Att Gud är inte någon som står utanför eller bortanför våra riktiga liv och allt som händer. Gud är någon som vill vara mitt i allting som händer. Som ser alla de här trasigheterna som vi också ser. Som får ont i hjärtat när någon far illa och som säger: det här måste vi göra någonting åt. Det här syns tydligt i Jesus liv. Han går alltid dit där människor far illa. Människor som ingen annan lyssnar på. Människor som är utstötta. Och verkar för att upprätta dem. Och det här syns ofta tydligt i kyrkan också. Och det borde det åtminstone göra. För kyrkan ska gå i Guds fotspår. Kyrkan ska gå i Jesus fotspår. Vi ska gå till det som är trasigt och försöka verka för att det ska bli helt. Jag minns tydligt när jag blev förälskad i kyrkan. Jag minns inte riktigt lika tydligt när jag började inse att kyrkan skaver för mig. Det har nog varit någonting som sakta men säkert funnits vid sidan hela tiden. Jag har fortfarande den här bilden av allting som kyrkan är och allting som kyrkan ska vara. Det här ljuset i mörkret. Det här rörelsen, den här gruppen som gör världen bättre. Men jag ser också att vi inte alltid lyckas. Ibland så ser jag att kyrkan inte gör så stor skillnad alls. Och ibland så ser jag att vi i kyrkan faktiskt också gör skada. Det är inte så konstigt såklart. Vi är människor, vi som är här. Men för mig så gör det ont. För jag har den här drömbilden av allting som vi kan vara. Men för mig är det viktigt att
även låta kyrkan vara någonting som gör ont ibland. Kanske är jag inte så ensam om att känna att kyrkan skaver. Men när jag känner det, när jag känner att nej, men vi borde vara mer. Vi borde göra bättre. Vi kan vara ett mycket starkare ljus i världen. Vi brinner alldeles för lite. Eller nu är vi på väg åt lite fel håll. Vi borde faktiskt gå häråt. Jag tror att det också är Guds röst som pratar med mig och som pratar med oss. Och påminner oss om vart Guds hjärta ligger och vart vi är eller borde vara på väg. Den senaste tiden i 153 så har vi pratat om att Gud gör nya vägar där det är väglöst. När jag ser mig omkring så är det tydligt att det finns många områden där det behövs nya vägar. Och det är sant för samhället runt omkring oss. Det är sant för våra egna liv. Det är väl väldigt få av oss här inne eller någon som har allting ordning och reda i livet. Så är det åtminstone för mig. Och det här är också sant för kyrkan. Det finns alltid snåriga områden, det finns alltid mörka områden där det behövs nya vägar, där det behövs nytt ljus. Och ingen av oss kan lösa allt. Såklart. Ingen av oss kan göra allt. Men jag tror att Gud kallar oss till lite olika saker. Jag tror verkligen att Gud försöker säga någonting till var och en av oss. Och ett sätt att höra det, ett sätt att få syn på vad det är, det tror jag är att lyssna in när hjärtat börjar bulta. När det gör ont, när det skaver inombords, då kan det vara så att Gud försöker säga någonting till dig. Och där det bränner till lite extra i just dig, kanske är det precis där som Gud vill att du och Gud ska göra skillnad. Vilka är de marginaliserade grupperna runt omkring dig? För Jesaja så var det faderlösa, änkor och nyanlända. Men i ditt liv, vilka är de? Vilka sätt ser du där du kan göra skillnad? Vad har du som du faktiskt kan göra? När brister ditt hjärta? När gör det ont när du ser dig omkring? Vilket mörker ser du som får dig att lite extra mycket längta efter mer ljus? Vilket mörker ser du som får dig att längta efter att få vara ett ljus? Vilka snåriga områden ser du runt omkring dig? Och vart ser du möjliga nya vägar framåt? Svaret på de här frågorna kan vara Guds röst till just dig. Och jag tror att det är viktigt att låta hjärtat gå sönder lite ibland. Just för att se hur vi önskar att det borde vara. Jag tror att det är viktigt att hjärtat får brista. För att tydligt längta efter att Gud ska hjälpa till och göra allting helt. Och jag tänker verkligen att det är precis där vi ska vara som kyrka. Och vi får hjälpas åt.